Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parst av Gjerstamål. Og vi er som vant, Anja Hansen, som teker opp og redigerer, og så det Ronny Pettersson, som teker seg av til vi som har vil gjøre, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og til heit Gjerstamål, så jeg får spørre Paul, hva ligger hånda hjertet der? Til salmen det i salme 91. Tann og sitter og i løvten saksta, og bor og i skokkens alvalda, sier vi Herren, själv mot borgmoin, godmoin som lydja. Själv mot borgmoin, godmoin som lydja. Han sier at vi at skriften sier, hvordan Herren mot Jakob, og han sier øsne hvordan videre mot i hånd. Altså, til sier vi Herren, etter at han til sjøvda. Og det kommer fire atter, og i alltid det nødvendige versen. Og i salme 91, det skjema. Det helt framme, og han Her sier han da, Lutsens Ørvese, men han lykker at det akkurat det samme. Og det jeg alltid til nægget så igjen, jeg nevnte det her, jeg alltid har nevnt det linten, men jeg var ikke minnes ikke. Og her stemte det, og i vers 9 her, sier han til to herre, erst sjálv mot, sier to. Hinn haksa hef du gjørst til bostad tøyn. Det skal ikke iltenta, og andre plava skal komme, sjalta tøyn og nær. Tøy han gjør ånklen som noen bo om å vervet at de øtlom veven tøyn. Tar skulle bæra til hånden, så til skal ånklen støyne slå føttene med. Og vi vet også med det her at dette var det som Satan brukte av første Jesus vi. Ja, det var akkurat årene. Ja, akkurat årene i ordhet som salmen. Så disse årene må tale størst til han. For nå står han framfor i hånden som sier som sier hvordan vi skulle si, ja. Og så han det så da Jesus var åkken løykere i ørene, så sier han det så løs ved fjæren. Det var alle tøyene bøgnløs samband mittelen himmelen og ørene, mittelen han og god fjæren og i himmelen. Han gjør det ikke utan. Og det nekvar utsakner i evangelien om det. Ja. Jeg husker nekvar året som var yngre kvøya seg her, at djevelen kunne sitere Bibelen og bruke det i måte Guds sånn, ja. Et ene fyr tar jeg så leser det her, og så at han leser ikke alt. Nei, han leser ikke. Han leser ikke det viktigste. Nei. Og han gjør egentlig sånne på om å være til at ødlom veven tøynen, det er bedre til hånd, og så du skal ångå steine slå av foten mot. Og så stekker han, men det fortsetter så, og først har vi sagt at vi tar at han helter seg innan mer, skal jeg fri han ut. Ja. Jeg skal bjerke hånden, og vi tar at han kjenner navnet mitt. Han akkallar meg, og jeg skal svære hånden. Jeg vi hånden i nøyene. Jeg skal fri han ut, og lade han komme til heier. Vi langt og løyve skal jeg mette han, og lade han skåa frelse og møyne. Østene så jeg lest her at og i grunden mynten og i ødlom salmon Herren Jesus. Etla Kristus opprysene. Og så jeg til han ble sagt, hver gang det ble sagt det, jeg vil skrive at han minnes ikke. Det hjelp meg vel, det var just det Jesus gjør det. Han investerer i seg selv som offer for okken, altså, og i akkurat sted. Det vil si, han tok okken vissar i deien. Og han tok okken opp vissar atter som Kristus, ur altså mørke grøvene, som vi lov i.
bonden av sint och Ja. och ta få salmaner och en tutning som säger han, så tog. Och det är ösne galtant för åkara i lov att vi skulle alltid inte vara så klack om vi kommer ut i samma fröstingar. Om inte akkurat som han, så i fröstingar, för det att han släpper och gör lika med åkara präkva att det blir till en att sikra av frösting. Och i honom. Ja. Och det ger så att salmanar mer dyrabärare till dem som tror 23. Jag visste inte om jag skulle börja vid honom och i det, men så valde jag börja vid Kristus, ja. Så här säger han till att han talte det när näkar än var kommen. Alltså. Ja. Så stämt att skriva Ja. sakerna. Och kvar vi så färra ontan honom flutcha, så han här som vi är då. Ja. Det mest jag också akkurat om han det här salmen ta med och läs urat när en av. Ja. Ta också om salm 133. Ja. Och det är ju en fantastisk salmer. Ja. Och jag också om man i samband vi närvaro. Ja. Alltså att det blir till att flutcha om den nerver hans här. Jag också om båar i samband med einlöken. Vi han. Alltså som to så är. Alltså omgant i 8 med säger han vid det. Och han tryckte den in ju här. Hon är atlastan kvar än vid färdast. Ja. Ja. Det är som han säger här i Psalm 1:5. Man lukar bled upp att det är han du sitter i lutens haksta og bor i skuggens alvalda, sier vi Herran, sjálmut borgmun, godmun som lyti og her nere vart jo, ja, det er noe vers selv som vi også om, det to Herre sjálmut, sier to, og så heter her året at hin haksta hev to gjørs til bostadtøyen. Det er jo veldig spesielt år. Ja. Att det är Moses som skriver alltså. Jag tycker han skriver hälsa salmanar alltså akkurat kvällen. Ja, man ska så var det inte. Då han säger ös nu i 5:e Mosebok att bostäder är hin evig god. Ja. Och här nere det tar evig armar. Så har det uttalelser som det skaparna så tryggt. Ja. Och i löven så att honom som säger vi Herren. Och jag minns det att det virkar ganska synter. Löja för att säga när vi har ett sånt vi inte ser i hästnägen och som om man är här. Men ta inte fick sagt att du säger det vi igen. Akkurat som en samtal. Så var det akkurat som det var en verlöjtje. En större verlöjtje. Alltså inne här en åren då är sagt. Du visste det att han först så det, men det du har sagt det. Så kände du det akkurat som han och är. Ja. Ja, det är ofta uppmuntrat till att man läser år i harsta. Ja. Och att man talar ut i sig lyftena vid munnen så att säga. Ja. Och det är ganska negativt ligger alltså till vid munnen och jottar en till frälse, ja. Ja, vi hjärtan och tror det inte rätt för sig och det har bjöst annorna sucha till. Eller höra till. Men i munnen och jottar en till frälse. Och jag var inte ömmer om, jag minns den kanan fyllde i 5 år och det nämnde för. Och jag kom av vidtjärna och hon hejer till her. Jag säger, det inte glad?
Kvoi säga till hon så säger det bara på en som det var. Det är en så inte glad ut. Och hon fyllde i 5 år han där. Så säger hon, jag har alltid haft mina utskönt möte med er. Och så säger jag, det här nejut? Och ta vakna jag. Nejut, säger hon. Så säger känna din Jesus. Och jag följde att i 80 spärjat att tog jag att känna till Jesus. Och hon får på en av vägen, det sa jag egen någon av henne, 5 år, hon får 42 år attor i sådana löjve till heimbygderna. Här var möte i det största röjstående som tar vär. Och säger, ta vär i 18 år, säger. Säg bara det. Ja. Och ta en här jotta till. Så säger vi henne, här var det en sakta 4 nökron. Nå i 10 är det han först. Kassit. Ja. Ja. Och i 42 år. Ja. Och jag visste från Taimon, drönchen som hade spela vid sina händer att hon var öliga sträng. Alltså. Det att jag i Horsta och det var en otrolig glädje som utvecklades. Och jag har ju visat åren, så jag åkte bara således. Kom förbi och la här, sjukhusnallt i la. Det är som inte länge sedan, ett eller annat jonter och så. Och så säger Jesus vid tjatar. Jag tar hopp i, säger. Allt det till. Jag tar hopp i. Och så är så fel. Det blandar jag med inte på i, men så är så fel. Ta kom det inte långt till att säga ja, ta hopp. Och så han blev klart. Ja. Nå, jag var inte att säga. Det kan så inte. Alltså. Ja. Det är det. Då är vi mån och jottar. Ja. Och en tillfreds. Hjärstan och tror en till. Ja. Och att det bo är att här från freds. Ja. Att jag vill skriva till dekara 4 att de skulle vita att det här var av ett lov. Tid som tryckvar navn Guds son. Jeg tycker faktiskt att det är så störst vid här att bruka munnen till att jotta vi. Jag kört om ingen annan hör det och du ser det harst. Så här är det en värsning in i ditt egna liv. Ja, det är nettopp det. Så som han säger här, tu harri erst sjálvmut, sier tu. Ja, rätt att säga det. Ja. Og det har en virkning til at tala Guds år og Guds lyfter og gjøre seg til eit vitt og tala det utharst. Ikke tog at det noen formularer uttog, det slett det, men det bare sier noe om hvordan størst vald ligger i okkara munne. Og hvis du tar jo i han sier at han, så er det at han som bor og i skokka en salvald. Skjønner du? Hvordan er det stender? Ja. Han som... Da byrjar vi... Han som sitter. Han sitter i løytens haksta og bor og i skokka hins alvalda. Sier vi herran, sjálvmut, borgmun, godmun som er løytja. Ja. Ja. Og her bor Jesus. Ja. Han bor ikke. Altså, han sier til at rever av håler og foklar av røyer. Men människa så har inte till han kan hattla hötten och det. Och kvar var han? Han var alla tog och i Kjavlin Saxta. Skockens allvar. Han kunde få ner genom natterna och det kom så starkt fram filmen nu och lejt ut om han tjackade i öre. Han tjackade och i tal och lejt ut av Facebook. Ta han schack och tala igen till den kvar sen han får. Så säger han säger tänkte en tanka. Det kommer alltid något spännande. Ja. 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 Och han säger om Nicodemus
at han måtte være øyelig vel kjent av Jesus. Hvordan han skaffet seg alle disse oppløsningene, det visste han ikke. Men han visste hva han var til nåttene, som han kom til hans. Han visste hva han var. Og det detaljerer til han. Og Jesus kjente Nikodemus. Og det var han ikke omtalt, og jeg tog. Men det at Nikodemus kjente Jesus så vel, det var nækka som bare ferdig fram ut i løgnet da. Og kanskje ikke det igjen nått der, at han kan hva han var. Ja? Han hei nækka øyser han sagt i øyre. Han sagt Hansen at han. Bittne versjoner han sa, og her tar begge her, tar trutcher, og heltjer, fyrer der, og så det. Har det tvær døtrar alt. Ja, Tauron, han kjenner jeg. Et eller annet trutcher, ja. Jeg trutcher. Og hatt kom av tog i at han bodde i Øyre, og det genga møte, altså. Altså, her kommer det fra genga møte, ja. Ja. Det er ikke alltid biler, men selv det var ildvever og sånt. At det helt utrolig. Vi en menneske som bor til Jesus, altså. Det. Har vi gjort han til bostad? Ja, som har vi gjort han til bostad. Ja. Altså, det det tryggaste som finns da. Ja. Vi tar så ofta hinvägen att han bor i okken, det gör han eisen, ja. Jo. Men han syns det hinvägen att vi har gjort han till okkara bostad. Ja. Att tryckten i honom, att fasta grundvattnet går ständer och över ett insiklig Herren känner så inne. Och kvart han som nämner namn Herrens halse från överrattvis. Det är 17 Korinthierbrevet kapitel 2. Och det ändan av kapitlen här. Den kommer in här till er. Och han för att ta sig om, inte har ta sig om tjänaren. Så säger tjänare Herren säger inte strojast. Han var milter vid att tålen tar han då i rilt. Han ska vi späk för jag vet dem som sätter sig emot. Så kommer det till sätter sig emot. Kanske gå till ögonen för ånden en omvändning så att jag kan vakna åter och snärre djävulsens. Det var det fänga till vilja han sa. Det heter ständer i samma kapitel alltså. Detta vi tjänar och han hävdar av Herren. Och vad tog jag fast och grundvattnet och ständer ett insikt att Herren känner så in. Och kvart han som nämner namn Herren halte sig från överrattvis. Ja. Jeg kommer også om Salm 4 eisen nu, og jeg er sammenhengs noen her. Til sangmesteren etter gitt titt etter sine kåra, salmer, hvordan elskeliger ikke bosteier tøyner, Herre god herskærerne. Salmene lønges, ja, hun tror etter forgården Herrens. Hjärsta mot og holdt mot råpe av glede mot henne livande gode. Ja, spurveren fanns her heim og svælan reier som hon hever ungarsinnar ui. Alt tøyne, Herre god herskærerne, kongemoin og godmoin, sel tei som byggva og i huset tøyne, tei skal alltid lova til her. Sel tanne hever styrke søyne ut her, og som hever hjärsta vent til hinnar bein og leier, ta i til færa i tjøknen, vattleisa delen, sier bare her, til testen som vi merking til Bekkadelen, gjer at han til kjelderukt sted. Ja, hestregne legger sikning i han, fra kraft til kraft genga tei stuja fram for god av Sion. Herre god herskærerne, høyr bøn mine lusta etter til god Jakobs, god kjølder okkara, hikk hier og skoa anlits hins salvaja tøyns. Tøy sier han, betre ein dæver og i forgården tøynon, enn 1000 ærer. Fyrr vil elitja vi gottena i huset godsmunds enn byggva og i godløses kjølton. Tøy god Herren sjål og kjølter, Herren gjever nøy og heier, ikke godt sydran taimon som liv og i sækløse. Herre god herskærerne sæler tanne lydra til. Jeg kom så hukse om eisne, jeg leste en for oppta i lintene, en parst av bøtjene til Kristian Osvald Videre,
Färmont till Jorsala. Ja. Och han lyser alltså. Här är gott några tunga år som vi kanske inte alltid skilja på den här vägen så men här var sån oraliste vi ästne men så lyser han färden att han är färden ur Skalavik och kom till Havnar och bojar efter färden av landen och så gånger han här i halvdan sida Kongabrunn och här spelar bötten och så och här är så en småjenta som jag vet inte om han tossar vi henne först eller övervåta men hon hickar på han och säger så här i åren vi han att med kvar byggver to och man kan inte gå ja. Och där fick alla tankarna svingt till honom. Alltså kvar har vi bostad. Ja. Och det är så och det är en väldigt god spårning alltså. Man kan spela kvar bostad och så vi ganska det vanliga att vi ja. Kanske skulle ett örende till omkring att också vart då. Men ta och ta att antalliga kvar bostad, kvar bygg vi är. Ja. Och det tas på han så omtalar i salmen där. Ofta och i ensam alltså nu där man alltid så är man nog snack för sig själva, no? Och man vill vara för sig själva. Men ofta komma runt den här i något alltså är det nu så tryggt som du snackar om i Ektos eller som du tar sig om i linten och så framvägs ja. Och så lyckas som till stäckar och nu säger jag att jag läste någon som har skrivit till mig i morgon. Och han säger, gå Paul, tack för det. Här är ett attrasart uttryck. Och Daniel Adol som gör året så livande för oss och hjärtamål. Och så får jag också vänta personen. Och hur ser sen hävet då? Och så görs man pura gröt det här som vi tar som nu. Att Efesos brev kapitel 3 och här han säger att ser man vid ötlån inom höjlov och vara mätta fjäta. Hur långt den döpten hatten och brötten er och känna kärleka Kristus som står upp med allt vid. Och så tar han ändar att det här och Jesus brand tror jag. Och i mest i hese halsanen i akkurat det här du känner väl den där personen, ja. I mest väl akkurat det här vad det som personer saknar i akkurat de lötena. Så jag räknar vi att han skriver det eller hon så har hon varit ansmötla. Och så ständer det här och ges ner kapitlen om och känna kärleka Kristus är ja. Han börjar vi att säga här är grund alla tunna framhalt att Kristus vid trunne ska bygga och görs de tyckare. Säger han. Vers 16. Så tid rådfäst och grundfäst och i kärleka kommer vi ötlån hinnon höjlevo för att mänta fäta för brötten, långten, dubten och hatten er och känna kärleka Kristusar som står upp om ötlan kunskap. Och så kommer det här. Fyra att tid kunne være fyllt vid allare fyllning gods. Ja. Og tar man rannsmatler, så øyla tøtninga, og metra tøtninga mykje tatt, hoksa, hette her, som vi leser over, ja, saman vi ötlån hinnon høylov, mentat fæt. Vers 18, ja. Kvarbrott, långt. Alltså, bara till att du huxar vid i Kristus och Kristus i oss. Så är anden här. Och ödler och här. Ja. Och du är ångan i ansmatt.
Akkurat. Vi ser ofta, ångat i anspalt till Jesus i tramar. Ja. Det var nog så vanligt att höra för. Ja. Men samman vi ötlån inom höjlöv och där vi väntar fäta för långt upp till. Ja, det är helt. Alltså det ligger att det är goddomligt, ja. Och det goddomliga, det gånger upp om allt vita. Ta fer upp och där hatten här han är. Och i sin omsjön av åkken. Og i sin omsjön och i sin sjön av åkken. Så han ser åkken, han som Kristus. Hvis vi nu ser att det är färgen som ser. Och det är värsk sådana skönns. Och han ser åkken och i som värsk. Otroligt sikt. Och jag sa för mig en person skriver detta och ganska kommer att höra det. Då som jag tog suttja så fyllt jag det väl vi. Men trejten fyra är att året för in i hjärsta är att to eisen är ojesen här. Och så kan det lägga teatret som vi bara har tagit så mångt i akkurat med att alltså tar vi komma samman så satt som vitt suttja som Herren säger så är det en väldigt tryggt till nu är vi samman men vi är alltid samman alltså att det är du vet är det grunden tojarleis alltså så långt som att det lika mer att göra så är vi inte givet tog men invarses människor åkara det är tojarleis alltså det är långt himmel här säger han i sannsyn hon har sendt en fyrirgiven her til lands, til sjøs, hva gjør det hver her Jesus er, til himmelen. Ja. Ja, og verleist er jo tann at, og ta er sikkert imest nær løyven og mennesker bliva vervet her, men jeg er just ånka løt jo i at ødel mennesker, fyrr etla settene, og kanskje oftere fyrr enn settene, gjøres vær vi at det er ikke her i tilværende så verilig affær metta den innaste langselen og i mera. Det er det ikke. Det er det ikke. Utan akkurat dette her. Og det er at ja, man er omkring enspattler. Jeg halte det var näka det sterskaste som jeg opplevde ta og jeg kjente så fittlingsene for første ferie, altså. Det var nærværen. Altså, nærværen av honom. Ja. Og nærværen på en sånn måte at, ja, altså, nu er jeg kommet hjem. Nu er jeg hjemme. Han er hjemme som er, ja. Og dette var ikke brøtt. Og dette er ikke omgang til å være brøtt. Og lukka mykje om mine tankar og sinne kunne reike her, som Jesus sier om heitningarna, ja. Så altså, ikke vikart han, eller rør vidt han verileikan, at han hever tidsi bygg for mer, og han leter med byggva tjass her. Og det er hoks om til at her som vi byggva, og vi da så flott nekra fernar, vi tar ikke bo i samme huset som tar vi giftest. Men det er, hver for du flyter inn i nægge nøyta, så skal du lytte tilvenning til. Men til gang øyla kjøtt, så følte du det hjemme. Og ja, jeg minnes han dagen tar vi giftest da. Og da hadde vi byggt noen egne hus. Vi var rettelig ung, og vi hadde byggt noen egne hus. Og jeg slapp å bære brorene inn i huset, ja. Og så hadde jeg vært 18 år, vi ble vukt i fodaskriftstående, som det var så ta, det var ikke så romantisk endelig, men tallet vi da ikke, ja. Så vi da var interessert i hver nørene. Så kommer vi til, så ber han inn, og folk kommer inn vi og svart, og her var sikkert også å leske seg vi eisne. Og
Så tar och Lukas då kommer rå i det hela så säger svigerfar Andreas Kökman så säger vi kvanna kommer lov. Nu hade vi så lov för hem säger han. Ja men pappa är i hemma säger hon. Och det är så akkurat det att vi flyttar in i våra egna hemma. Och här får också hemma. Vi får också fri här. Och vi får också fri till att vara och göra som unga ärastam. Och förresten så minns jag ena för Anja var i evangelius nu tog upp. Jag vet inte om minns det, men och hade rättan kvar sedan nu att man vara ja, jag vet inte hur snägt, 15-16 år sedan, ja. Så att man möts så pratar vi igen. Så säger hon näka som faktiskt rörde mig nog snägt. Och det var det här att det är en fantastisk atmosfär inne här, alltså möten. Jag följer mig hemma här, säger hon. Och jag följer mig hemma som är bara ger hemma som mig själv. Och det är detta vi tås om. Det är hända närvaran, hända fytlingen av honom som, ja, alltså, styr upp om allt vita och alla kunskap. Men vi sitter ju arbetet vi att omsätta att revidera att han nutja satsmala som bibelfälla gå ut från några igen, ja. Och faktiskt akkurat jag var vi i hela versen här. Och ta ja, nu får jag bara ja, och det är lyssna versen. Och så tar sig om heter året att stoja och vi väntar kvar en året till vi också om de unga som ska läsa det där. Och det var Lukas med sin om att det stojer upp, men så kom vi till det här att känna kärleka Kristus som flöjer upp om alla kunskapar. För att tycker några fyllt vi alla fyllinggods. Och det är faktiskt så som anten eisen ver luster till dömstjej säkela. Att det är som en å som renner som du inte kan være uja. Och det är akkurat det här att det var känna flowna som flöjer och jag inre människa av Guds kärleka. Alltså vi är i omkant till mer än hemma. Tar vi känna han tillstanden innan och jag. Det här vet ju mer minne om. En dotter sa Andreas Samtoni och Sanna som døg ung och akkurat katten døg om det var på Berstland, det var inte. Hon hette Alma. Det är allmän navnet det. Är du i familjen här? Akkurat, ja. Det är jag en vid annan. Och så ta i tøyene så brukte det nek til å sette fiskabelgene til flere skipere tar elsker å synge ut av fiskabelgene. Ja. Og vevn var av ei heim et litt sted, det var ikke, men så gikk Bål og forlesene, man på ikke måne være skipere, ja. Og dette er nok så tullig og måne tøy, altså. Akkurat när det var att han minns inte, men det så var det ju i 14 ganska är en altrusha ett här loj alltså. Och så knappt ja sånt som de höjda skipen så knappt ja nu öppnar väl och jag går och synker för himmelen längt bort till Jesus är ett annat sa. Men nu är han i bröstet med och aldrig ända färra. Mm-hmm. Och så är det ja, det är himmel långt här. Jag sände för givet ner till vans till sjöss. Till lands till sjöss ska göra kvar. Herre Jesus är det himmel. Det var akkurat som det blev himmel. Mm. För det som var inne, alltså. Jag var kär, men och hon fullständigt, alltså. Stråla ut alltså. En sorg ett ord som bara kan avspeglas av god. Det är allt vet alltså god är antenna. Allt vet som jag ankom för anledning avspeglat ord Guds vid vara ombrott till samma moment
Fra dörr till dörr som fra herran och i randet. Det är gott gropen här och i åren och i bröven. Det är akkurat det, ja. Jo. Och så att han har som där kom till min sattning och jag alltid nämnt det så stösning. Det var hesa tärna som jag sa vet inte emot. Nej. Här är inte missmot eller. Inte hur man där vera eller. Jag bara glädje alltså. Ja. Han stod till hem till herran alltså. Akkurat han där inte var inte men. Det var så en sista upplevelse. Ja, det var ute så stod fast ja. Och det är akkurat här som inte Anna kan ge oss. Nej, det kan så ensam. Och man kan säga att det är så allt annat färra som inte är häsare unge sanne och som har hänt så många. Vad är det så vidare? Alltså, vad är det så i livet som häver så ett vidare? Ja, Alma. Ja, Alma, ja. Nej, det här, alltså vidare är han, alltså, Kristus och jag. Ja. Väl dörren. Alltså, bara du hoxar det här. Kristus och i akkon väl dörren. Ja. Alltså, kvar kan säga hatta om sig självan, eller? Nej, det är alltså. Nej, det han är i akkon, så är han akkurat lov, akkurat väl. Ja. Och man kan säga att dörren ligger ojessen här att han häver giv och sin anta. Annars var det bara alltså, pene tankar och gå inskjer, men det är verkligt. Det är en närvarande verkligt som är atlaver och ödlom och som inte är längt fra nökron av och. Nej. Det är inte möjligt, ja. Vad säger du så? Jag huxar om det här och Johannes 14, och i så sista talen och i höstpresta bön, ja. Han säger vi Philip säger vi han, Herre, vis och fären och till och nå mycket. Jesus svarar i honom, så länge tog har jag varit tjatig och du känner mig inte, Philip. Tann och hever seg med, hever seg feiren. Hvor så kanst du ta sia vis og feiren? Trus du ikke at og i feiren, og feiren i mer? Åren i tal tiltikkere, tal jeg ikke av meg selv, nei feiren som bor i mer, han gjør verksøyne. Trykk for mer at i feiren, og feiren i mer. Og om ikke så lade versen selv få tekna trykva. Ja. Hvis vi tenker til herfra, jeg skal ikke lade deg feilleser etter. Jeg kommer til tykkere. Lytla stund at jeg så ser heimeren ikke langer, men til suttja med, til jeg livet og tisla livet. Han det færa tid er sanna at jeg og i færmøynen, at tid og i mer, og at jeg og i tykk. Han det færa tid er sanna. Og det henger sammen vi er talsmannen, som han gjør det. Og det var fire lærersveinene fra apostlene ta evangeliet ble bo av første sinne. Tjattene og i båtskapen var at gav hele andansa. Ja, vi så ikke faktisk ikke om at det er to som himmel eller helvete og i sammenhengene. Men det er to som dette her så gav vi hele andan, så jeg sier fytlingsene, så nærværende av honom. Og det som han sier bare til, han sier at jeg kommer til tykkere. Altså at det er Jesus selv som kommer og teker bygg for dere. Og han forklarer det selv her. Han kan bare teke bygg for dere, vi som anta. Og tog måtte han fære til himmels, for at han kunne komme etter vi hele andan og teke bygg for dere. Ja, han säger just det jag satt ner i 15 att det kunde kak. Ja. Att det färre borstar. Det färre inte borstar som har länt inte ställt det. Men ta det färre så ska det sända till komma. Så ska han göra. Vers ja. Han ska sannföra om sen rättvis inte om sen tog det tryck för mig. Rättvis det är färre och tid så kommer vi så långt.
Men det är rätt så kört. Ja. Rättvis, ja. Om det är om tog hautingen över här snöj mer dömt. Vi har nekva sig att det kan något rätt. Men det får ju bara det. Men det är anten kommer. Ja. Så ska han sörja för. Jag sa fittlingarna som vi då. Det är inne, ja. Det är så akkurat det, så det är... ja, jag vet inte hur jag ska säga det, att det kan komma för kärst ut, men jag lunges faktiskt efter en tog kvar och i detta här livet som Jesus talar om, för mera fokus och i boanene, och i kundgöringsne, och pratikene av evangelien, än vi har uppleva här till. Det är det som alla har bruk för. Ja, men det är inte verkligt utan att han som talar om det lever ut. Det är omöjligt att tala om något du inte känner. Det är så akkurat det. Det är självant att det är första trädet att man känner själv. Ja. Men tar vi också om hur så enkelt det är. Hur så närvarande det är. Och så vi kommande det är. Alltså, så är det... Det är säkert nek som spelar in i fokus i flott jagen toinar. Det är inte hänt här i einon, men det är flott så jagen toinar så är fokus faktiskt flott. Ja, alltså ett år som ränner framför mig nu med han vid sitta. Är det här som det gamla sättet komfortabelt. Det var så komfortabelt. Ja. Det var så. Och jag hörde det sagt alltså att det är inte kan att det här var komfortabelt kan inte öka om torterna och helt inte ta även. Då är det inte byggt på näka som vet sådär. Har det samman vi sikten gods. Nej, det är akkurat det. Och tajt så att sagt det. Så var det här vid Jesus är. Alltså hur komfortabelt hej hans så ett egna liv här av folket. Men det var tog att han själv gör det här komfortabelt med att se och färgen. Så var lika mycket hur det var runt om. Alltså. Så, det är akkurat det. Och han är nekva ströjas vid. Så i anten var inte kommande än. Och lärsvännerna tar vi röjliga avlöjt. Det var öliga imes da, som han alla tøyina tog hatt fire, eller visste, og behandla i ratt. Bæge tøy han tog der innan sin og barme, vaskat der en føtren her, og tar seg til nøy, eller tar seg til ja, eller tar vil det være vaskar alle som tar over da. Altså, han ville bare ha at det skilja. Hvor så godt løyve vi tar jeg vidt der og rødt i for hver når. Og i hans navn, og i hans sted. Ja. Jeg skiljer ikke en hvor jeg har opplevd det som jeg har opplevd. Jeg var absolutt ikke kvalifiseret til det. Nei, men det er ikke det som teller. Nei, det er nemlig det som ikke teller, ja. Og det er bare ta, man så selv hever opplevd det som faktisk også kvalifiserer. Det er fannet det av at hit, det som er var ui åren, det var ikke nok. Det var ikke noe mye. Altså, jeg klarer, det var fint til vågne om himmelen, men da man teenagere, og hever, ja, etter hånden har vi haft nok snakk var, at det er timeline noen, så alltså det är så ringt att liv och utog jag fyra stilla sig att ta och komma till himmel så och tant blev dyra bara äldre vi blev han ett isen i samband vi kan vi missa av okra kärra självande gärda det men som en ung teenager ja man kanske lukka kompost ur teenageåren och hej unga tankar alltså det gloppar inte på Bibeln. Jag får inte ett möte. Så jag gör det faktiskt inte och kanske näkva du över till som borde görs då. Och så kommer han bara
Og til det jeg mener vi at jeg skiljer ikke ordentlig at jeg skal finne sånn egen, men som jeg har sagt før, til jeg hørte nemlig til endursendt i morgen, ta seg ut eisen nærkavs nere, at jeg må god innskjer hette for alle mennesker. Og til tog jeg føler at fokuset må bli rett til at vi tåser om det som Jesus tåser om. Som til dømes her og Johannes. Hette vet jeg, hette sørste han taler, og er at han fer fra dem. Og under alle vanlige omstående ville vi sagt at det må være det viktigste han hever å si. Jo. Som her var det så løs at det har holdt av kjent der. Ja. Tog jeg at vi var 4 syskjen og så foreldrene. Og de levde ikke vidt at det var godt valg. Mamma var født i 14 og døg jo i 93, og pappa var født i 11 og han døg jo i 25. Så de var kommet her. Mamma var ikke kommet opp av fors, men pappa var ferdig. Oppe med 86 fors, ja. Og så atline, altså, utan undantag, det tryggvande. Sjålan det første her som jeg kom sammen, det interesse de hadde fire, at det verste som god til börja og i åkken skulle han skulle slippe fullføre det, det er Jesus Krist. Filippe Braunla. Og så til han ommerkt at gjør det seg, altså, mennene, altså, fyrir at det her skulle søkke seg djupt ned og det skulle slippe av virka, bæja vilja og virka til gav vilja gods, altså, han slapp av virka og i åkene. Alt det her spalte sammen. Men sjálvande som en stor smadranker, så tog det ikke så ikke omfeng, men jeg sa en tarra gjørst da. Og det er et øye foreldre som har så i omsorgen for det her. Og det er et øye syskjen, altså som så vittig som en mamma eller en pappa, og så framvegis, så kan det skje sånt annars. Det blir tid. Du kommer beina vi 1-4 sjálfur, og så tar jeg for 5-15 år for til havner til sommer, og maler i havn, alt det sommer i ute, jeg gav om vekker, jeg tror jeg alt rusja. Og så at det her i samkommen i Ebenezer, han tror slån, og hvordan han arbeider vi i sin her, at det er sin unge drankeren, han skulle ikke misfæres da. Og så spenningen og tog tajus og slapp av færa sammen vi og ta sørsta stretche. Ja, han sa tøyne i her gjør. Hvordan han lærte meg først at være støtter av tog som ikke var godt, og helt at være stolter av tog som var godt. Ja, altså, det var helt utrolig, altså. Jeg sier vi en mann som kanskje som var så unge som jeg tar, og jeg tror jeg fjers i 438, så det ikke ringte å råkne, og så gammel man var jo faktisk av blev man. Og opplevde så nækka som vi altså ikke råkne vi, og kalte meg for hånden, og høyre han sier, ja, Paul, skal du ganske tjene herren, og inntil du er eldre enn jeg, og det er jeg nå, eldre enn han, altså. Som måste tala mängd slukt. Bara höra det. Alltså, det stoppar. Inte ett år. Inte ett år om näka illt. Men det här, det gåa. Akkurat som det ständer i Rambraun-tal, va? Att jag hade tagit vid bara herran från lika mockare som livet jag har lagt. God litt damlet offer, så det antallige gusterska nokkara, og vi ber oss ikke asmenta en ølt. Vi drøyna, hva vilje gos gjør, hva det det? Det gaua, det damlige, og det fullkom. Ja. Fra det damlige, til det gaua, og til det fullkom. Altså, det er gongen. Ja.
det som så hukse om, tar vi nu tås av såløsene, at spennende mitt okken på, eller okker erfaringer fra ungene av ham, selv om vi har haft som samkom bakgrunn, så har omstående vært rettelig imeskere. Og det som så hukse om at ta så det samme herren, eller vi har på her, og leder dere kjenne sånne nerver, sånne fytlinger. Ja, men så går jo alt det som ikke er tog spennende. Altså, det har samme møvlaga, og vi har lært han at det er så nekv langer enn det. Ja. Altså, det at alle mennesker kunne råkne seg selv oppå, ja, som vi begynner vi her i Salmen 51, at kunne si vi herren. Ja. At du er bostaden mine. Ja. Det altså, og det her hukse lukket som at det som lusta og hitja kanskje eisne, ja, at hver enkelt en råkna seg sjálvan og pui hette her fullkjørda verset. Ikke hukser som så at ja, Paul og Daniel, det er så vann vi til, det er just as lantje, og det så nærmest sagt, gasrein sagt, professionelle, ja. Ungen verer professionelle ruisner. Paulus selv innrømmer til at donaskap okkara av gode. Altså, det fyrre tøyene minnes det i skolen og ta Christian Hansens råknebøker. Det var første part, andre part og tredje part. Og så var det fasittlist. Ja. Men det er i lærerne. Og i grunden alltid til jeg leser om brevet 6, at det en fasittlist. Han sier der hvordan du skal råkne. Han sier bare veien og her og i begynnelsen. Hva skulle vi sige? Hva skulle ta sige første vers? Skulle vi halda fram vid syndene, for ja, nøyen kan være til større. Men igjen så, vi som jo det ei fra syndene, hvordan skulle vi en liv i henne? Jeg tror han får settliste, sier det, du eier, sa han. Ja. Og du kan fære en nyere i kapitlet, sjalv år eller sjalv, og så bare, det blir bare klarere og klarere. Vers 5, tog vi samavaksen vi han, nå nevnte du at Jan, at alt vi han, vi løg om deg, ja, skulle vi ikke være at vi lykker i opprøst. Vi vet jo at dette gamle mennesker var krossfest vi honom, for jeg synte like om skulle være et lunches. Så vi skulle ikke langer tjene syndene. Altså, alle tøyene konstatering av så løs det. Og tillegnet du der da. Så er det. Men tillegnet du der ikke. Så er det selv om det er en øyelig partei fra de gamle menneskene møtet du, selv om det er rett. Et la krossfest for Kristus. Du tar naturen, hon ui okkun enn akkur. Og i det gamle, sånn. Og så sier han et her som så ofte av en datter til vers 11, ja. Han sier, du deg så innen vers 12, døy han øyna for syndene, men løvsøtt livran for gode. Så løys skulle tid øysene råkna tikkon, som deg fra syndene, men livande for god i Kristi Jesus. Lät det tog ikke syndene rå i deilige og like man tekkere, så tid loja til og i liston test, at det er deilige og like. Og at det her fakta. Ja. Og altså at her finnes jo bare verstgjørst og fullgjørst. Og så får jeg så fragrøyengene at han har kostet 4 helse vid det og i Guds egen. Hvordan han ser det her, ja. Til å holde en stand. Ja. Og så kunne släppa att råkna sig självan en uta som han säger här i vers 11. Ja. Det är råkna sig en uta. Ja. Man kan säga till Lichlen. Ja, till Algert Lichlen. Men det är Daniel och Anja. Det är det vit. Alltså vi sitter tror jag. Och jag føler det hver jeg får sitte her, etter sånn jonter først.
som är helt särskilt alltså. Så man kan komma här så öja sörer självor alltså. Och det känns akkurat som om att vad ska jag säga det? Och så börjar vi då. Och nu är Herren här. Så han är alltid här som vi börjar att säga. Han är här som vi är till att. Och också så är det till att han stolar under alla töjorna på där fram som det som han vet att det stannar runt törv i det. Det som är sent då. Ja. Är så allt. Helt annorlunda. Alltså är så hotigen av oss ner. De fav och vill säga som säger synte skriva lite synder om Gustav Verskara. Och ta för till en emjuklöjka som jag har så gott det av. Stolt löjt och allt som hever till att synta gera till så långt väck. Så släpper det in i mitten så allt är lagt. Akkurat, ja. Så, det är inte släpp. Nej. Och så tar han ansvarliggör och som det gamla så att han ansvarliggör till och Jesus som han säger. Tar han säger att ätlända på ett attan år sedan. Så det skulle det råkna tycka som dig fra syntene, men livvande. Och i Kristus. Ja. Livvande. Och i Kristus. Livvande fyra gode. Fyra gode och i Kristus. Alltså går han. Fyra gode och i Kristus. Ja. Ja. Det är så störst. Och det står ute i faktiskt att det är allt hans verska. Men vi väljer själva hos vi och vad respons vi ger och på hans kärlek, hans nej till ockorna. Det är angemoner av människor, till något som Rombra i 3 kapitel slår fast. Det är angemoner, ödla hava synta, och time och fatta stort gott så. Och jag kanske lycka till att läsa det här, för jag citerar det rätt där. Lycka till här. Jag tror det är 23 man där. Ja, han säger här att citat från vers 1, nu är utan lov, rättvise Guds åbenbära hon vittner om alone profeten, rättvise Guds vi trygg av Jesus Kristus, fyr öll og iver öllon som tryggva, tog angemoner öll av synda og teim fattas stort Guds, og tei vera rættvistgjørt fyre ønske av nøye hansara vi enderløysingene som i Kristi Jesus. så til angemoner, altså, tannveien helter til at ja, vi tar var synda, til han sliv fast i Rombranon, men det helter angemoner at få vi trygg av Jesus, Guds rättvise stempel, og til det som teller. Og her det som Paul som enkelt hever tids fram med. Før kan rosa seg av det sånn. Nei, det blir ikke ros, det blir bare til en sånn takksom. Ja. Nu ser du det. Tror jeg at jeg alle mer enda vi her sånn at jeg skilte, jeg kunne ikke skilja den, men jeg sier det så løs. Jeg skilte slett ikke hvor jeg ikke kunne skilja hva så som andre. Jeg fikk ångkant i nærka på sjur. Jeg har også om det vi må inn og vite. Det ble blackout, altså. Ja. Det var han ikke. Tror jeg at det vi må inn og naturlige mennesker også om det. Inntil. Jeg minnes det jeg kom til Laskar og ta over nøyjanar. Og ta hardt i ångkant sier vi ska i anten och kvalt. Alltså möten hon har. Ja. Och talliga som fick mig att stäcka sin dra anten. Ja, kvart var det alltså. Hur så viskar anten. Och ta älta och jag minns ena för första för. Inte först för men tog jag tacka det brevbroten gå i be bönamöte. Men så och sådana kvalt det i några år.
och det var tydligt att Jens Lehmann som får upp att han äldste här. Som börjar i samkomna och betesta. Ja. Att han var inspirerad och andan. Det han får ta oss om att det som är unge med har sagt. Det minns jag gott. Och da Bibeln i hej ta jag köpt som 16 år gammal. Och brukte han också nej. Och det var Isaias någonstans. Och ta börja i hetta ger om sig mun och löve. Som vi nu får jag läsa. Och i Efesosbrevet 8. Ta i Paulus bier 4:8. Han säger här över 15. Så igen jag fick höra om trygg tyckare Herren Jesus. Och kärlöka tyckare till ödlin i höjlöv. Alltså det vill säga hatta vär. Östen som är till en sida. Ja, ja. Här vet du inte helt upp att tacka för tyckon till minnestyckon och i bön och mojnon. Så kommer det till. Det är spännande. Att god herre och Jesus Kristus färger dördarinnar skal djeva til kon anta vursdoms og åpenberingar til kunnskap om seg. Jeg visste at han gymmer andan. Ja. Men åpenberingar til kunnskap om han, det har tått ikke ordentlig at registrere et eller annet. Men hette sikkert være ute ved første fer, og jeg har praktiseret det, og har finnet det fra hånden. Og oppløse ei og hjärsta tykkere til å skilja vevnene. Altså ikke vite eller nek. Men ei og hjärsta tykkere til å skilja vevnene, og i han hever kallat til kon til. Hvordan ryker ut året arver hans er i middelen i høylovo. Og hvordan avmetallige stor kraft hans er okkon som tryggva. Så det som veldige styrke hans er virka. Som han vurste i Kristus. Det han røste han opp fra noen deg og sette han vid høyre og hånd så inn i himmelen. Hakk til alle ting, myndeløyka, alle myndeløyka. Alt var alt og herredømme. Og hvert navn er nevnt verer. Ikke bare Jesu verald, men også inn i kommande. Alt leie han under føtter hans og gav samkommen i han, som hadde i vrødlån. Henne som er lika med hans herre. Fyllt av hånden fyller alt i ødlån, og her sier det. Ja. Jeg kan ikke si at det er ute i fytling, det var ute i fytling som det er nå, men det er den samme fytlingen. Og i mån til hvordan vi har bruk for fytteren. Men han gjør også omkant mer enn vi har bruk for. Vi tar bruk for alle fytling, og han gjør også alle fytling. Til det som vi gjør, etter som vi sier, etter som vi er å ta. Etla nu. Og at det er så størst, ta det andre, og jeg når det alle sier her Norge, det er ikke å være filter av andan, sier han. Det er ikke å være filter oi andan. Det var altså øvet, da. Det andan er den samme, og det er han filter han til evig tog som ødlån tog, som han lever. Altså. Att det var så otroligt gott att vara fäder ja. Och så tar till så kommer in i menten när Herren sa att han att till sitter en känner så igen lag kvar. Så att fortsätta. Då är vi alltid varit så öliga stränga med mig själva att det la ju mer och det blev vanter till alltså. Att vara stänga vid mig själva. Det kan inte ta några mot. Att vara stänga vid dig själva. Ha? Men nu sa jag till att det var inte det. Det var den kraften här som vi läser om. Allt lejan under fötterns och gav samkommen i han som hött över ödlån. Henne som är lika med hans har fyllt av honom och fyllrat. Alltså, är det samkommen hans har. Ja. Och i tog jag en löjkan. Som han har hött det. Liksom. Alltså här är att jag inte det. Ja. Hatta kanst du inte fäta vid viten. Det blir slik tid. Men det är inte problem att trycka det.
Och det är faktiskt det som du börjar vi, ja. Ja, det är sant. God är bostad, ja. Han är bostad, ja. Ja. Og for elsker litt til bosteder, og herre kong og min sal av langsne fittes vi, jeg skåa folkertøyen. Så at her fanns sporveren seg høyen, og svelan røyer skjøtt. Vi tøyen i altar kong og min, det skå i andlig tøyt. Tan sæler nær, så at her kan stå, og i huset tøyen og bøyer, hvers kraft og god og herre og han lyftet tøyne trøyr. Jøknon torra i mørsk, jøknon tara del, med leskar løsens vattning klart, tøyn hand med løya skal, fra kraft til kraft det færa fram, som løyta navn til ta, og aldri viltest han av løy, og i halvt om tøyn sa, jeg helter best enn det av vi her, enn 1000 her, og fer vi ist og godt kjatt her, enn hot og taum og ver. Ja, tøyn og sjæl det trygt kvann det, vidt liv var styrkjast og i, en til enn det her oppe klart, løvs sjælen skoinner frøy. Ja. At det var det. Ja, kan du bya seg av Jakob Paul? Ja. Gau fægir, takk for hesa løten, og det ronden så kjøtt. Og så la ser løtene sammen vi her og hver nøren. Ta tøyen ut og lukka, og vi søtja bare til. Og jeg er noen uendeligere ord, og en veldigere kraft. Best et år, og så hentet det. Å, herre, takk for det. Takk for hesa løt, og sikna alt deg herre som kom av være vi, og lorsta, etla suttja, og let deg suttja til, og høyra til, og koma a trykva til, og Jesu navn i amen. Amen. Så var hesen parsten av hjertemål kommet enda, og vi færre at takka for okken for hesfer. Og vi Anja Hansen, som tek seg av opptøk og redigering, og Ronny Petersson, som tek seg av Ljøvenon, og Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg lette seg at parster av hjertemål som har vært vuster av Ektos Sjønvarsp, der jeg finner av YouTube, om du leter av Ektos Sjønvarsp og hjertemål. Så finner du der parster som har vært om du har avhva for tog. Og hese parsten kommer eisen at litt her, og han kommer eisen av senter av Skjei, Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for Jesper.